Välkomna till Dalköpinge. Här pågår just nu en arkeologisk undersökning. Och här är ytan där vi håller på och gräver. Vi har hittat till exempel gravar från bronsåldern. Vi har hus från järnålder och stenålder. Vi har hittat stolphål och härdar och gropar. Och i de här lämningarna har vi hittat flertalet fynd. Till exempel flinta verktyg, metallföremål och keramik. Vi påbörjade våra undersökningar här augusti 2023 och har nu grävt i nästan 3 månader. Men vi kommer ut igen till våren och gräver ytterligare 3 månader. Det är väldigt stora ytor som vi undersöker. Närmare 200 000 kvadratmeter ska sökas av. Och det motsvarar ju hela 30 fotbollsplan. Och här finns också lämningar från både sten, brons och järnålder. Under förundersökningen som genomfördes under november-december 2021 påträffade vi lämningar från hela förhistorien. Här fanns hus och hyddor och gravar från stenålder. Här fanns också mitt i området på den högsta punkten en bortplöjd gravhög från bronsålder med en centralgrav med praktfulla fynd som nu är på konservering i Lund för att senare nästa vår ställas ut på Trelleborgs museum. Här har vi ju då vad vi tror är centralgraven i den bortplöjda bronsåldershögen. Och här har vi hittat en väldigt rik grav av vad de fynden vi har hittat nu. Vi har hittat fynd som man liksom inte hittar som arkeolog. Vi har två armringar, spiralarmringar från bronsåldern. Sen har vi en bältesplatta. Sådana har nog inte hittat på 100 år ungefär. Och sen har vi en fibula som är ungefär vid bröstkorgen. Och så har vi också hittat spår av tänderna. Och det vi också har sett är att vi har kvar rester av kistan. Kistfärgning, trärester. Så vår hypotes i nuläget är att det ska vara en ekkistegrav. Precis som om man känner till Ekvedpigen i Danmark som också är en ekkistegrav. Så det vi har sett just nu det är att tänderna ligger här. Så vi tror att huvudet ligger här. Sen har vi fibulan här. Så huvud, bröstkorg. Och sen kommer magregionen med bältesplattan. Och armringarna, så armarna ligger ut med kroppen. Och sen kommer det vidare ner med benen neråt ditåt. Och runt här ser vi ju att det är som en stenrad. Så stenarna har antagligen stöttat upp den här ekkistan. Så att den har kunnat stå upp i graven, nedgrävningen. Vi gräver ju ner hela graven i plan. För att se, vi vet ju inte, det kan ju komma ännu mer här. Vi har inte kommit i botten helt. Men de här metallfynden kommer vi köra in till vår konservator på LUHM. Så hon ska få, vi har inte tagit fram så mycket av dem för vi vill inte förstöra dem. Det förstörs ju också mycket när det kommer syre på dem. Så vi kommer ta upp dem i preparat så kommer hon få gräva fram dem och konservera dem. Den största delen av lämningarna på ytan består av hus från järnålder, så kallade långhus. Men vi har även hittat ett antal hus från stenålder. Nu befinner vi oss här på södra delen av undersökningsområdet. Och här har vi tagit fram 2 stycken hus som är från slutet av stenåldern, det vi kallar för senneolitikum. 2300 till 1700 före Kristus. Här står jag ganska precis mitt i ett av de längre husen. Mäter ungefär 37 meter i längd och 6,5 meter i bredd. Och vi har flaggat dem med flaggor i hörnstolparna. Så att man ser hela husets längd här.
i perspektiv. Och man kan väl säga att det består av tre stycken gavelstolpar i båda ändarna. Och sen har vi en vägglinje ut längs med flaggans linje i den södra delen och likaledes i den norra delen här. Ganska kraftiga väggstolpar. Man ser här hur vi har grävt ut hälften av dem. Och nu har det regnat och så här, men annars så när det är färskt grävt så ser man tydliga stolpfärgningar. Och även nergrävningskanterna efter själva stolphålet. Och så har vi också en mittlinje här med takbärande stolpar. I flera av stolphålen så hittar vi ganska mycket fynd. Bland annat keramik men också en hel del flintföremål. I en av mittstolparna längst ner i botten hittar vi en fin flintskrapa deponerad. Men keramik kommer det både i mittstolparna och i väggstolparna. Och det är väl sånt som kanske både är deponerat i stolphålen som medvetna handlingar. Men även sånt som har legat i golvlagret. Söndriga kärl som har trampats ner och sen som har hamnat i stolphålen. En del av dem är väldigt kraftigt stenskudda. Alltså man har stabiliserat stolparna med ganska mycket sten. Speciella i det här fallet är också att stenskoningen i många av stolphålen består av sönderslagna underliggare till malstenar. Så det kan man väl tänka sig har haft något symboliskt värde i det. Vi ser till exempel här ligger en liten bit som har en fin slityta. Det som då har varit malytan i själva malstenen. Nu vandrar vi alltså längs den norra vägglinjen här. Man kan ju se, även om det har regnat och det har blivit lite så här grådasset, så ser man ändå tydligt färgningarna efter ganska kraftiga stolpar. Och här har vi en av de takbärande som är närmare 80 cm djup med kraftig stenskoning. Och som jag visade innan också med delar av sönderslagna underliggare. Men om vi fortsätter fram här. Så har vi här då en del av en malsten i form av själva underliggaren som då har tjänat som stöd där man har dratt löparen för att mala säd. Och faktum är att vi hittar en löpare lite längre bort här, bara 3-4 meter bort. Som är väldigt karaktäristisk just för ändamålet med slityta och lite knackspår och så här. Så att lite speciellt att få hitta en sån på sin plats. Genom våra undersökningar så vill vi försöka se hur landskapet har sett ut och förändrats över tid. Samt de sociala och ekonomiska aspekterna för människan som bodde på platsen under de olika tidsperioderna. Vi vill också förstå relationen mellan boplatsområdena och gravarna. Nu är vi färdiga med första delen av våra arkeologiska undersökningar och redan fått många svar på våra frågor. Vi fortsätter med undersökningarna nästa vår, så välkommen tillbaka sommaren 2024 för uppföljning och summering av våra utredningar.